detta, hur är läget med Oskar? Det är förhållandevis bra nu. Han har ju fått en kraftig hjärnskakning, med så han var avsvimmad i väl ungefär en minut där på planen. Kändes ju väldigt otäckt när ni väl rusade fram och jag såg att du vevade direkt och skrek efter någon väska. Så där. Ja. Såg du direkt vad det var? Ja, vi såg, han var ju avsvimmad när vi kom fram. Så vi, här gällde ju bara för fria luftvägar och sedan se till så att hur bra han mår och se så att han inte har fått någon skada på halsryggen. Mm. Hur har han mått nu så här efteråt då? Som man oftast gör när man har fått en hjärnskakning, så har man, då man ju illamående. Och så han är trött, illamående. Hur länge är man borta normalt? Normalt sett så är det så att vi har en hjärntrappa som man ska göra ett dygn efter det att man har blivit utan några symptom alls. Så först ska man ha ett dygn utan symptom och därefter så börjar man med hjärntrappa som då tar 6 dagar. Okay. Den 14 november spelar Sverige en landskamp mot Danmark. Vad tror du om hans möjligheter att kunna delta där? Ja, det är svårt att säga. Vi kan ju räkna själva nu. Nu ska han vara symptomfri ett dygn först. Och han är ju inte symptomfri nu. Alltså. Så det är svårt att säga. Han behöver vara frisk till den 14, tror jag. Kan han flyga med hem? Ja, det gör han. Jag vill ha dem hem när vi har varit borta så här. Oavsett vad de har för skada, om det går. Tack så mycket, doktor.